10 upphöjt till 2 adderat med 10 upphöjt till 4. Vad jag får då här då, 10 upphöjt till 2, det är 100. Och 10 upphöjt till 4 är en etta med 4 nollor, sådär. 100 plus 10 000, det är då 10 100, så. Sen ska jag skriva det här i grundpotensform, så flyttar jag tills till dess jag kommer hit. Så får jag 1,01 och så har jag flyttat det 1, 2, 3, 4 steg. Alltså blir det gånger 10 upphöjt till 4.